Varför gör du så här? Why are you doing this? Nu ska jag försöka trycka mig in här i världens minsta jävla springa. Jonas ser så jävla taggad ut. Trodde du att du skulle komma undan och inte glömma det? Nej du! Sen bara, nej. 20 spänn kostar den, visst var det så? Mm. Jag det. Det är orimligt mycket för... Samma pris som fyra goda parking. Mm. Istället fick du den där. Det är alltså julmust Christmas edition. Är det? Jaha, till skillnad, från Summer Edition. Graham Nutrition. Den är sockerfri, zero sugar. Vegan tyckte jag stod där uppe. Är den det? Jajamän, den är veganska. Ja, den är rätt i. Är det någon BCA och vidare? Åh nej, då lär det ju smaka. Alltså jag vet inte. Det ser ut som en sån här, liksom, ja, vi gjorde en träningsdryck. Precis, men istället så smakar en... Produkten tillverkas i Sverige för Gam Nutrition och distribueras av Proteinbolaget i Sverige AB. Mm, det låter ju väldigt suspekt tycker jag. Made in Sweden, jag tror fan det är väl ingen annan som skulle få för sig att... Precis, ett annat land ser det här på varje. Men det är alltså i princip är det då julmust energidryck, ish, proteindryck. Vidigt. Ja. Alltså för fan. Alltså det är så mycket som är fel med den här. Jag kan aldrig... Vad negativ är det? Det kanske är jättegod. Nej. Nu var det ett tag sedan jag filmade, men min telefon ramar in båda era ansikten och försöker fokusera tror jag. Den verkar göra hyfsat bra jobb, till skillnad mot... Vet du vilken telefon som inte är bra jobb? Jag försökte bash lite på din telefon. Men... Färgen på den här läsken. Jävlar. Det där är för fan inte must. Åh oh, jävlar! Det här är ju... Satan. Man kan typ se igenom två stycken. En fick ju objektivt mindre, så någon kommer ju lättare. Jag kanske ska ha kvar den här burken som inte glömmer. Det luktar ju must i alla fall. Det är ju ett plus. Fast lite blaskigt. Lite blaskigt. Eller kyl. Luktar lite Pepsi typ. Pepsi must typ. Okej, det var mycket bättre än vad jag trodde det skulle vara. Den var... Ja. Det smakar ganska dålig julmust. Faktiskt. Ja. Den var alltså... Inte för 20 spänn okej, okay, men... Nej, men alltså... Ja. Alltså det är det jag tänker är så här fin must med kork så det är fin utan tänkte typ Eldorados julmust. Ja men fast bättre. Jag skulle säga bättre än Eldorados. Har Eldorado? Jag bara drog det. Ja det jag har. Tror, det är 100% de har. Det... Och premiär säkert. Och premiär. Ja det är det bästa. Jag tänker lite den klassen ändå. Ja men det var ändå bättre än väntan. Ja, mycket just. Bättre än väntan. Det är också lite illa att det här är säsongens första julmust. Jag älskar att den har 0 gram protein. Och så är det en liten asterisk på den där det står från fria aminosyror. Så det var 0 gram protein från fria aminosyror. Ja, som att de liksom behöll den placeholder för deras andra jättegoda BCAA-drycker. Ja. Nej. Nej men alltså, ja. Den är helt okej. Okay. Det är 3 av 5. Ja. Helt okej. Okay. Bättre än, mycket bättre än vad jag hade. Mycket bättre än väntan. Ja. Jag tror den skulle vara riktigt jävla dålig. Sen har man ju också valt att köpa vanlig must för en bråkdel av summan. Så man får ju typ 2,5 liters för samma pris. Precis. Heter de Gam Nutrition alltså? Ja, jag vet. Fan, Gam. Det är ett konstigt företag. Aldrig hört talas om dem. Gam. Men har ni sugen? Köpte den på Coop, ja. Ja. Coop. Coop i Bergshamra. Vegan. Ja. Men hur ofta är de inte veganska de här? Absolut. Jag funderar på så här. Nermald säl. Ja, precis. Hold the säl. Det här är 3 av 5. 3 av 5. Så ja. Ja. God jul. God jul.